Då ska vi sedan undersöka kurvans skärning med x-axeln. När skär kurvan x-axeln? Jo, eh, när y är lika med noll. För när y är lika med noll då befinner jag mig på x-axeln. Och när y är lika med noll, det har jag löst när jag plockade fram symmetrilinjen. För att jag löste med hjälp av pq och fick fram det här svaret. Alltså x är lika med 2 plus minus 4. Så här har jag de x-värden som ger y-värdet 0. Så x är lika med 4 plus 2. Alltså x är lika med 6 ger y lika med 0. Och x är lika med 2 minus 4. Alltså minus 2. Ger också y lika med 0. Så skärning med x-axeln har jag i två punkter. Jag har det när x är 6 då är y 0. Och när x är minus 2 då är y 0. Så där har jag de båda punkterna.